Bis dann. Hey. Komm, du Flüstern. Komm. Oh, David. Bist du hier? Der Tombolin. Der Tombolin. Var är bollen då? Du tappade bollen då. Hej. C'est good. Bin ein Gott. Vet du vad, Flisan? Vet du vad som finns? Grillad kyckling också. Grillad kyckling också. Ska du ta hela bitarna? Åh, så fint du tar. Sitt. Ja, vad duktig du är. Varsågod. Flisan. Det är varmt.